Och vad jag minns från min barndom är att vi var väldigt mycket utomhus. Väldigt ofta ute och seglade, ute och plockade svamp, ute och grillade korv. Och spenderade väldigt mycket tid ute. En person som har inspirerat mig väldigt mycket är Al Gore, för detta vicepresidenten i USA. Och hans film En obekväm sanning, som när jag såg den startade mycket av mitt klimat- och miljöintresse och verkligen eldade på det. Jag förstod allvaret i klimatfrågan. Det var det som gjorde att jag gick in i politiken från första början. Det är det som gjorde att jag valde att bli civilingenjör i energi. Och jag tror att det har med min barndom att göra. Jag har tidigare jobbat i batteriindustrin och som energimarknadsanalytiker och jobbat i ett väldigt teknisk miljö. Och nu komma in i politiska miljön är såklart väldigt annorlunda. Jag upplever att ingenjörsbranschen ibland jobbar väldigt mycket med det man har framför sig. Men så fort det är någonting som man vill förändra med samhället så slutar diskussionen och man säger att det där får politikerna hantera. Och nu sitter jag i en miljö där vi ska hantera det. Vi ska bygga nästa generations energisystem och fundera på hur klimatpolitiken ska ut 2030, 2040, 2050. Alltså det är ett mer långsiktigt perspektiv. Kanske ibland lite långsammare än ingenjörsbranschen. Men det är väldigt mycket som går ihop. Det finns väldigt mycket teknik in i politiken. Och det är mycket politik också i ingenjörsbranschen. Thank you very much. Let me give the floor to the next speaker, colleague Mrs. Wiesner. Det finns väldigt få ingenjörer i politiken och jag skulle säga att det är ett stort problem. En stor möjlighet för mig, för att jag upplever att det finns ett stort behov av att prata om teknik, tekniska lösningar, se möjligheter och att verkligen förstå problemen på djupet. When both the left and the right has been in doubt wanting to lower the ambitions, we in Renew have stepped up. Att förhandla Europas utsläppshandel, det är någonting som jag är absolut mest stolt av. We need to step up on ambition level and that's why we propose to raise the speed of emission reductions. We need to step up the investments in green technology and that's why we propose the climate investment fund. Att efter 6 månader i parlamentet få det förtroendet att vara en av förhandlarna som sitter i förhandlingsbordet och beslutar om Europas största klimatverktyg de kommande generationerna. Det var otroligt häftigt, otroligt viktigt och fantastiskt att få dra det hela vägen i mål. We absolutely should not continue this naive sight and classification of fossil fuels as sustainable. Because this is about our climate, but it's also about our dependency on Russia. Vi kan inte nöja oss med den klimatpolitik som vi har just nu, utan man måste hela tiden pusha framåt. Och eftersom politiken allt för länge har stoppat huvudet i sanden, vi måste rusta samhället eftersom att vatten torkar ut snabbare, bränderna brinner vidare och stormarna blåser allt hårdare om vi inte gör någonting. Det är lite som att sitta i en roddbåt i en fors. Paddlar man inte så åker man bakåt. Man måste hela tiden flytta fram positioner och hela tiden orka ro för att ta oss hela vägen i mål.